Hej på er, nu är det dags för en mukbang. Det var inte meningen att jag skulle göra det idag, men jag blev så jädra sugen på Max nu typ efter middagen. Eller klockan är 7:30 och vi åker till 5, så att det är inte så konstigt att man blir hungrig. Jag har inte ätit på hela dagen, så jag tänkte jag kör en mukbang idag när jag ändå är sugen. För man vet aldrig hur det är med illamåendet, och ni vet, ni som är gravida. Så att här har vi en Cola Zero. Jag dricker inte Cola Zero. Jag har inte druckit typ under hela graviditeten. Men ibland får jag så infall att jag vill ha en Cola Zero. Så det fick det bli idag. Sen har vi lite chicken nuggets. Mumma. Sen har vi lite pommes. Alltså det är väl ändå ett måste, eller? Sen har vi, alltså jag har aldrig ätit, ja här har vi chili cheese, det tar jag alltid, alltså det är så gott. Sen har vi chicken wings, och det har jag faktiskt aldrig tagit. Jäklar vad mycket man fick. Ja, skitsamma. Och sen har jag en dip, mango curry. Och en bearnaise. Supergott. Så nu ska vi hugga in här. Och ni som inte tål smask, sorry, men leave. Heter det leave? Heter det lämna? Ja, lämna i alla fall. För att jag, när jag tycker något är gott, då äter jag för fulla muggar liksom. Finns liksom inget stopp då. Alltså deras bearnaise. Alltså jag får rysningar på hela kroppen. Så gott. I alla fall, ni har ju ställt lite frågor till mig. Eller ganska mycket frågor, så jag tänkte att vi ska gå igenom det. Ha en liten chili cheese. Jaha. Vad fokus? Nej, jag vill inte fokusera. Nej. Alltså Max chili cheese. Förlåt, men det är godsminst. Och kan inte ens prata så ofta. Nu kör vi igång i alla fall. Första frågan är. Hur startade du ett egna företag? Kan du inte berätta lite? Vi var ju med. Jag tror att de flesta vet att vi var med i Unga Föräldrar. Jag kan gå svara verkligen från början. Aha. När jag väntade Mille så gick jag i skolan. Så träffade jag, eller, jag träffade Fredrik innan. Och sen jag gick i skolan då. Och sen fick vi Mille. Och jag har aldrig, alltså håll för öronen, men jag har aldrig sommarjobbat. Eller typ jobbat. Alltså jag har jobbat på ICA typ några månader. För vi praktiserade där, jag och en kompis. Och sen fick vi typ extra jobb. Alltså jobba några dagar så där då och då. Och sen har jag jobbat på lager typ 3 gånger. För jag tänkte så här, gud, det kan vara kul att få testa på något jobb. Men sen blev jag gravid i håll. Och så var jag med Unga Föräldrar. Och med hela den grejen så får man väldigt mycket följare. Eller jag fick, alltså jag fick ju mycket följare, men jag har liksom, alltså det är väldigt mycket jobb bakom att bygga upp en plattform. Det är liksom inte bara, folk bara, men du har ju glidit på en räkmacka bara för att du har varit med Unga Föräldrar. Och nej, det är inte så, för att det är väldigt, alltså då skulle alla ha, alla som har varit med i något reality-program eller något program överhuvudtaget ha mycket följare. Och så är det ju inte, vissa som har varit med flera säsonger har liksom bara 3000 följare. Jag tycker inte det är så bara, för jag tycker typ, alltså bara man har 200, den 200 personer. Alltså, förstår ni? Och nu har jag 18, över 18 200 personer. Jag tycker, alltså det är fan skrämmande. Men jag är så tacksam. Alltså, det har gett mig så jäkla mycket. Men i alla fall, med hela Unga Föräldrar-grejen och att jag var ung mamma, eller är ung mamma. Gud, jag kan inte ens prata. Är ung mamma, så blir det ju att, men folk tycker väl det är intressant att följa liksom. Ja. Och liksom, i början så gjorde man, eller jag kan bara prata för mig själv. Jag gjorde väldigt mycket gratis samarbeten, för jag tyckte så här, åh gud, kul att få liksom gratis produkter och bla bla bla. Och då jobbade jag inte med det på riktigt. Alltså det är ju först när man tar betalt för samarbeten eller tjänar pengar på sin Instagram som jag tycker att man jobbar med det. Få hem produkter, alltså det är ju en form av ersättning, men
Ja, i alla fall. Och sen fick jag runt 10 000 följare. Och då kom ju allt det här med swipe up. Och det var mycket företag som blev så här mer intresserade då liksom att jobba med mig. För då kunde jag göra ja, med rabattkoder och så kunde de swipa upp. Eller ni liksom swipa upp och bla bla. Så då satt jag och funderade på, för då frilansade jag. För då började jag liksom ta betalt när jag hade där 9-10 000 liksom. Och då frilansade jag. Men sen när det blir så mycket samarbeten så gynnar det en mer att ha eget företag. Men man, liksom, man är ju sin egna chef, man får liksom fakturera. Alltså det är roligt liksom att hålla på med det där. Så jag skaffade eget företag. Och har ju haft det nu. Jag skaffade det 2018. För jag hade ett fransföretag innan. Gud, det här blir jätterörigt. Och då liksom omvandlade jag det typ till influencerföretag liksom. Eller reklam. Marketing. Mm. Och där är vi nu. Och jag tycker så här. Det är många som frågar. Ja, men kan inte du förklara typ hur vi kan få mycket följare och sådär. Alltså jag är inte expert på det. Men jag tycker absolut, har man en dröm om att nå ut till många. Alltså om man har en liksom idé. Eller alltså helt enkelt vill det. Så tycker jag att man ska verkligen inte säga, jag kan inte det. För jag har inte varit med i något program. Jag kan inte. Alltså, det är liksom många som jobbar med Instagram och liksom blogg och allting sånt. Som har varit nobody innan. Alltså de har inte varit med i någonting. De har liksom skapat sin egna nisch och liksom ja, liksom försökt att ja, men nå ut till många och det har liksom gått vägen. Så jag är verkligen den som vill ni en sak, då tror jag på er. Men har ni några mer frågor angående, alltså jag tycker det är så svårt att förklara för att allt har ju med att jag var med i Unga Föräldrar. Alltså det har ju. Jag tror typ inte jag hade haft. Jag är inte jätteintressant. Så jag tror faktiskt inte jag hade haft så många följare annars. Alltså. Nu på senaste har jag blivit väldigt driven. Alltså jag jobbar typ med det hela tiden. Fredrik liksom tycker att jag borde chilla lite. Han bara, alltså gud, du har väldigt mycket bollar i luften nu. Men jag tycker det liksom är kul. Dock har jag jättelätt för stress. Eller jättelätt att få bli stressad. Så att jag borde kanske ta det lugnt. Men ja, det funkar nu i alla fall. Och det är jätteskönt att liksom kunna vara hemma med barnen och liksom ja, men välja sin egen eller när jag ska jobba. Jag kan jobba mer på helgerna och så kan jag. Så, kameran dog. Så det har blivit lite mörkare. Men jag tror att kameran är så pass bra så att det inte märks så stor skillnad. Då ska vi fortsätta med frågorna. Jag har besvarat nu företagsfrågan. Så får ni ställa lite mer frågor kring det om jag var otydlig. Men det är så svårt och ja. Hur mår vi? Det var en väldigt trevlig fråga. Vi mår väldigt bra för tillfället. Alltså. Ja. Men vi mår väl bra. Det skulle jag vilja säga. Sen vet ni allt kring min mamma liksom. Som är väldigt ovisst och hon ligger inne på sjukhus och sånt där nu. Men hon har haft cancer så länge så att skulle jag må dåligt så länge. Så hade jag liksom inte funkat som människa. Så att jag mår bra här kring liksom familjen och allt sånt. Men runt min mamma är det såklart, det är en liten del. Eller det låter så fel att säga en liten del av mitt hjärta som är liksom skört. Men ni förstår, alltså med barn, jag kan inte gå runt och tänka på det hela tiden med ungarna, jag måste finnas för dem. Men det har varit mycket nu. Men jag måste ändå säga att jag mår ändå bra. Vi försöker tänka positivt och hon är väldigt positiv så att hon får mig att må bra och hon ger mig energi och jag ger henne energi. Så, ja, vi mår bra. Vet ni könet på bebisen? Nej, och vi ska nog faktiskt inte ta reda på det. Om jag klarar det. Min mamma är såhär, men kan inte barnmorska ringa mig då? Så kan jag få veta det liksom. Jag bara, mamma du kan inte hålla dig så att. Nej.
Så vi vet inte hur vi ska göra. Alltså allt kan ju ändras. Liksom jag kan kanske, eller vi, jag ska inte säga ja för vi två är här. Men just nu så känner Fredrik också att han inte har något behov av att veta det. Utan det blir liksom en extra surprise där vid förlossningen. Så vi får se. Tyckte de i Linköpings kvinnohälsa är på så mycket angående vikten? Sagt något till dig? Nej, och jag skulle bli väldigt chockad om hon sa någonting till mig. Då jag har väldigt svårt att äta och gått ner väldigt mycket i vikt. Jag går inte upp i vikt just nu. Vilket är väldigt synd för jag vill göra det. Men jag tror att jag äter väldigt lite just nu. Mycket mindre än man ska. Och jag rör på mig väldigt mycket. Så att det går liksom inte hand i hand just. Så de har sagt, faktiskt inte sagt någonting till mig. Och jag tycker det är så fel att man ska gå på oavsett. För alltså, oavsett om man bär ett barn eller inte. Så har ingen annan någonting med ens vikt att göra. Ingenting. Alltså sånt blir jag så irriterad på. Så att skulle de säga någonting till mig, oavsett om jag var gravid eller inte, så skulle de få en fet smäll typ. Kan man bli kompis med dig eller? Det verkar så härligt. Slide in my DM. Alltså, jag är öppen för nya kontakter. Alltså, ni måste förstå, jag är väldigt enkel som människa. Jag kan uppfatta säkert som lite svår. Men jag är väldigt enkel som människa. Så att jag är inte omöjlig. Nu blinkar batteriet. Typiskt. Efter unga föräldrar så gick du ner massor i vikt. Hur gick du tillväga, eller skrev familj? Så att det är... Många tror faktiskt att jag gick ner väldigt mycket i vikt. Men jag väger faktiskt mer nu. Ledsen att säga. Nej, men jag tror att det är muskler och sånt. Men jag är verkligen så här, jag försöker aldrig... Jag... Det var en period i mitt liv som jag verkligen inte tyckte att jag var fin och ville gå ner i vikt. Men nu efterhand tror jag typ inte att det var för min egna skull. Alltså, jag ville vara fin för andra. Men inte för min egna skull. Det är så fel. Så att nu har jag inte varit på gymmet på en evighet. Jag gillar Matteo. Sen gillar jag även... ja, vad har vi för namn? Estelle. Men vi har några namn, men jag kommer hålla på några. Men Matteo, Estelle, typ... Nova Li, alltså jag tycker, jag vet inte, jag tycker att det finns så jävla många söta namn så jag orkar inte. Nu har det blivit lite mörkt här eftersom ni vet att min kamera inte har samarbetat jättebra. Men jag hoppas att ni står ut, ni hör i alla fall mig. Vilken vecka var du i? Var det en vecka ni trodde? Så här var det. Enligt min mens som jag trodde så hade jag BF 23 mars. Sen blev jag osäker för att då hittade jag min andra mensapp kan man säga. Och där stod det att BF var 21. Nej, där stod det att BF var 17. Ja, så jag har ju gått efter 17 och liksom sagt till er liksom att jag inte riktigt vet när min mens har varit eftersom det har varit lite oklart. Men jag har BF 16 mars som det ser ut nu. Så att jag är alltså i vecka... Ja, men nästa vecka. På tisdag eller onsdag blir det. Så går vi in i vecka 14. Så, vecka 13 nu då. Har du, ni alltid velat ha 3 barn? Eller har det kommit med tiden? Alltså jag har alltid velat ha många barn. Alltså jag har 4 syskon. Och jag har liksom alltid vetat att jag vill ha stor familj. Men sen liksom... Var vi nöjda med 2 ett tag? Men sen typ, jag vet inte. Det är bara så här, nej, varför ska vi nöja oss med 2? Alltså vi har orken. Vi har liksom alla förutsättningar till att ha större familj. Ja, så att vi kände väl, why not liksom. Vad hoppas du på för kön? Alltså jag vet inte, alltså det skulle vara kul med en tjej. Alltså det kan man inte sticka under stolen då. Eftersom vi har 2 killar och Fredrik tycker samma. Men blir det en kille, då, ja, då blir det jävligt mycket bråk här hemma. Alltså barnen emellan. Eftersom det är mycket bråk när man råg och mille. Kommer inte bli mindre då, men till grabb. Men det blir nog kul. Vad gick du på gymnasiet? Jag gick handelsprogrammet. Läste
Alltså så här, egenföretagare, inköp och allt sånt. Men det är inte så bra för mig i skolan. Så att jag är ingen liksom... Jag har ingen stjärna på de ämnena liksom. Så, då kör vi sista frågan. För nu har jag suttit här och ätit upp typ all min mat. Och även... kameran har dött typ 7 gånger. Så, ja. Sista frågan är i alla fall hur vi tänker med pojk, flickigt, normer och så vidare. Nu vill jag inte ha något påhopp här. Men... alltså jag är ingen sån, och inte Fredrik heller, som har kunnat gråta mina barn. Men deras pappa är med dem, Fredrik alltså, är med dem, så att, don't worry. Alltså, Melio i affären har alltid fått välja själv. Alltså när han är med, då får han välja själv. Annars skulle jag typ aldrig köpa så här Paw Patrol och... ja, men du vet, Frost och Disney och det är så här. Jag tycker inte om det. Och han har väldigt mycket med Paw Patrol och någon, alltså tigertröja, Lejonkungen och ja. Och han har liksom alltid valt det pojkiga, eller man ska säga typiskt pojkiga liksom. Så jag vet ju liksom vad han gillar, så att jag kör på det. Och jag har liksom så här, jag har inte liksom lagt in massa klänningar och rosa och rosetter och sånt för att... alltså när han var liten heller, för att jag... jag, alltså jag vet inte, jag tycker... alltså så här, en tjej kan jag också klä i så här coola munkjackor och jeans och liksom... någon snygg kepa, någon... alltså i så fall, alltså... det är nog inte det, men jag... alltså jag vet inte, men jag är inte med i det här normbrytande. Tyvärr, kanske man ska säga. Men jag... alltså jag skulle aldrig neka Mille att ha på sig en klänning. Alltså aldrig. Vill han det, så vill han det. Och då accepterar vi liksom det. Och nu kommer ni säga så här, ja men han... han kommer inte vilja ha en klänning om han inte har öppnat den möjligheten och visat dem att det är okej. Ja, då vet jag inte vad jag ska säga. Alltså, då är jag väl ingen bra mamma på den fronten då. Men jag är sån som klär mina barn i det jag tycker är snyggt. Alltså jag har lagt ner en rosa Ralph Lauren tröja i bebisens låda. Och rosa spetsstrumpor. Och ja, får vi se om jag använder, eller om jag använder det eller inte. Alltså jag är ingen sån, jag liksom tycker inte att det är konstigt att en kille har en klänning. Alltså det liksom ska vara normalt. För att alla liksom, till exempel jag tycker det är jävligt snyggt med, eller alltså hade, när jag var liten tyckte, ville inte jag ha klänningar och sånt, utan jag ville ha militärbyxor, jag skulle ha kepsen på sned och sådär. Och det var väl inget fel med det liksom. Det fick väl jag ha. Jag känner mig lite samma. Jag tycker ingen ska liksom hoppa på att, men du måste öppna upp flera möjligheter för dina barn, du måste köpa dittan och dattan och bla bla. Vi kör på vårat sätt. Och vi är de bästa föräldrarna för våra barn. Sen hur ni andra gör, det är liksom upp till var och en, tycker jag. Jag tycker jag blivit lite för hetsigt på senaste tiden faktiskt, kan jag vara ärlig och säga. Hoppa inte på mig, men så är det. Nu blinkar kamerabatteriet igen och jag ska gå och ha en mysig fredag med Fredrik. Så tack för att ni tittade och tumma upp om ni vill ha flera mukbangs. Nu har jag svarat på några frågor i alla fall, och vill ni ha fler mukbangs där jag svarar på fler frågor, så vet ni vad ni ska göra. Puss och kram!